Ankarberg Johansson, sjukvårdsminister. Hur har regionernas pensionsavtal påverkat sjukvården och hur hjälper staten till nu? Det har påverkat dem väldigt mycket, därför att det pensionsavtalen slöt som var bra i sig för medarbetarna räknas ihop med inflationen. Och när inflationen gick upp 8% och sen även över 9% så blev det en oerhörd ekonomisk belastning för regionerna. Och därför har det varit så nödvändigt att staten har medverkat till att få ner inflationen. Nu är man tillbaka i år på mer normala nivåer, 2-2,5% inflation. Och det innebär att regionernas kostnader är tillbaka på normala nivåer. Vi stöttade i år med 9 miljarder extra i sektorstöd för att klara det. Men vi förlänger nu, det var ett av beskeden idag, med ytterligare 2 miljarder nästa år. Vi tror att det behövs för att det ska kunna jämna ut konjunkturen för regionerna. Så det har varit en riktigt svår situation för regionerna. Nu kan de bättre ta tag i att öka vårdkapaciteten, förbättra kompetensförsörjningen, för det kommer att vara centralt framåt. Ingen av regionerna lever idag upp till vårdgarantin. Vad kan de här pengarna bidra med? Tyvärr har ingen levt upp till vårdgarantin sedan den infördes. Och det är ett stort problem. Det är därför som vi utreder den. Anna Nergård har tillsatt som utredare och kommer återkomma om ett bra tag för att se vad vi kan göra för att förbättra just den reformen. Men med de sammantagna medel om 7,5 miljard som vi lägger för nästa år i vårdkapacitetsökning, så får regionen bättre möjlighet att kunna arbeta med de här frågorna. Socialstyrelsen säger att det saknas ungefär 2200 vårdplatser i Sverige. Vad kan man göra för att locka fler till vården och förbättra arbetsmiljön? Ja, det där är så viktigt att varje region tittar på det. Vi bidrar ju från Nationella vårdkompetensrådet med många bra förslag. Och de hoppas att man använder sig av, men också att man konkret på hemmaplan lyssnar på sina medarbetare. Vad är det som gör att det är tungt på jobbet? Vad är det vi behöver förändra? Hitta en strategi, en plan för hur man ska åstadkomma det. Jag har många goda exempel från landet som helhet där man lyckats med detta. Lyssna gärna på dem, men framförallt ta tag i det på hemmaplan. För förbättrar vi inte arbetsmiljön kommer vi inte ha den kompetensförsörjning som krävs. Svensk vårdpersonal tar emot relativt få patienter per läkare jämfört med andra länder. Vad beror det här på och vad vill ni se hända? Det är en statistik som man behöver titta lite noggrannare på. Därför att om du frågar en allmän specialist idag, hur många patienter har jag på något vis arbetat med idag? Så det är inte ovanligt att det är mellan 30 och 40 patienter. Därför att man har haft kontakt via mail, man har haft kontakt via chatt, man har skrivit ett intyg till Försäkringskassan eller något annat. Men man har kanske också haft ett fysiskt besök. Vi mäter bara de fysiska besöken och då blir statistiken ganska missvisande. Vi behöver se till att distriktsläkarna framförallt har rimligt antal patienter. Då kommer primärvården att på ett bättre sätt än idag kunna följa sitt uppdrag.